Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Ralf Hedström, du är här på O'Learys i Karlstad idag. Kan du berätta varför? Ja, för det första är det ju en viktig match för Degerfors mot Örgryte. De fick stryk förra matchen. Det gäller att inte få stryk två matcher i år, för då kan det bli lite nervigt även om de har ett stort försprång till Jönköping. Så. Men jag är här också för min pappa är på Djupeskär. Jag säger fortfarande ålderdomshemmet i Skogal, så det är honom jag hälsar på också. Mm. Hur ser vardagen ut idag? Jag vet att du har hjälpt handikappföreningar i många år. Ja, du, det gör jag fortfarande. Jag har fyllt 68, men 33 året nu och jag jobbar fortfarande med det. För att, man kan inte bara sitta hemma och klappa katten hela dagen. Men sen har jag jobbat hemifrån mycket det här året, får jag ändå säga, i och med det här corona. Då. Så att, men det känns trevligt att jobba med och meningsfullt, även om det är tufft. Det är många grejer som är reseföretag och restauranger och pubbar och sånt har ju väldigt svårt att och lägga in kronor till handikappidrott även om det blir plassvärt. För den som inte vet här då, för mig så är ju du min första stora fotbollsidol och för stjärna där på hockey. Och då pratar vi tidigt 70-tal. Du kan väl berätta när du fick vara med på Råsunda och göra 3 mål 72. Det var då du slog igenom brett. Ja, det var det. Jag spelade min första landskamp mot Danmark i Malmö. Och då gjorde jag ingen mål med Roland Sambrebos Larsson som skruvade in en hörna. Men så var det mot Sovjetunionen på Råsunda. I 4-4 matchen när jag satte 3 på skallen och då ja, det gav vi jävligt väldigt eko. Sen var jag sjuk efter den matchen så att vi vände serien, vi ledde och Åtvidaberg ledde serien. Spelade 2 matcher mot ÖIS och Halmstad och fick stryk båda. Så kom jag tillbaka i derbyt mot Norrköping och Åtvidaberg i Norrköping, det var tuffa då. Så sa våran tränare Sven Agne Larsson till mig, Ralf sa han, du är så här, nu vill jag inte göra ett steg bakåt för att gå på infektionskliniken. Hade gått ner 5 kilo. Så jag vill inte att du slösar någon kraft bakom. Jag var fullsatt på Kopparvallen 10 000. Vi vinner matchen med 4-1 och gör alla 4. Ska jag komma ihåg det? Ja, alla 4 där. Åtvidaberg ska vi också komma ihåg. Det var världens bästa kortlag. Ja, det var det facit. Men vi gjorde, alltså, jag hade som flyg. För vi gjorde 2 mål på 11 matcher på våren. 72 pratar vi om. Mm. Och på hösten efter den där landskampen mot Sovjetunionen gjorde jag spelade 9 matcher och gjorde 14 mål. Så jag kunde nicka från mitten. Alltså, allt gick in. Alltså. Det är sånt flyt har man nu. De kallar för Nixon ett tag till och med. De gjorde det. Då hade varit en president. Ja, ja. Som hade hett Nixon också. Ja, absolut. Och sen då så blev det ju 74. Då var med och tog Sverige till VM. Och då gjorde du det där målet som alla har sett i princip. Den volleyn på vänstern där när det regnar. Och du bara räcker upp handen i... Bengt Grive säger, vad är klockan? Vad är klockan, säger jag. Leder över storfavoriterna på hemmaplan. Det viktigaste målet jag gjorde ändå i kvalet i och med att jag gjorde 3-3 mål på nick mot Mört Unge. Det borde så Gran, eller när Gran vände på en femöring. Ja, men för att har inte vi gjort mål där har Unge varit klara för VM. Så det har varit i omspel och en konstig match mot Österrike på asfalt tänkte jag säga med betong nere i Balta. Och så blev det en snömatch mot Österrike som vi vann. Så det var den som skrev manuset till, där skulle jag ha Oscar definitivt. Det var helt makalöst alltså. Och sen så P.S. Eindhoven där då, vi pratar Holland där och då ska vi komma ihåg det att Holland spelar VM-final 74 mot hemmalaget Västtyskland, spelar VM-final 78 mot Argentina som var värd för VM då, tiden i Holland. Den var, ja, det var underbart. Det var ju lite så att det var ju Ajax och Feyenoord och Feyenoord hade ju vunnit Europacup och Ove Kindvall avgjorde då med Celtic. Sen var ju Ajax 3 år i rad. Så när vi kom ner, när jag inte bara för min del, men när jag kom ner plus Kerkhoff-bröderna och det, så vände det hela. Så PSV, från och med då, vi vann kuppen första året, ligan andra året och dubben tredje året. Och upp i semifinalen i Europacup och kuppen. Då vände det hela. Sen dess har PSV varit med och slagit som titlarna tillsammans med Feyenoord och Ajax varenda år. Men Ajax var ju ett lag som kunde vinna Europacupen varje år. Ja, de vann 3 år igår. Och så hade de ju chefen med, den bästa som jag tycker i alla tider. Johan Cruyff. Mm. Absolut. Sen 78, då är du också med i VM, gör mål där också. Nej, inga mål 78. Men du var med? Jag var med, då hade jag ju skadat mig så jag sprang nästan med Mitella. Jag gjorde in i bicykletan mot AIK och slog armbågen i led. Så jag hoppade in mot Brasilien och hoppade in mot Österrike, startade mot Spanien då.
Så att, men det var ju inte samma Edström som det var 74, får jag säga. Seriemästare i Sverige, seriemästare i Holland, seriemästare i Frankrike, cupmästare i Belgien. Ja, det blev 10 titlar på de åren jag spelade, och det är inte illa. Och i cupen, jag var 5 cupfinaler och vann alla. Gjorde mål i 4 år, bland annat det viktigaste i förlängningen mot Råda med PSV. I förlängningen avgjorde vi vann med något sånt. Ja, vinna 5 cup, spela 5 cupfinaler och vinna alla 5, det är inte illa pinkat. Ja, svenskarna följde det där nere också, svensk, för det var ju du som var stjärnan då i svensk fotboll. Ja, det var ju det under den tiden, från 72 fram till 76-77 någonstans, det gick ju jättebra då. Så att, i och med att jag tror också man banar väg, vi som spelade i Holland, bland annat Ove Kimbas gjorde fantastiskt bra ifrån sig. Jag tror vi banar väg för andra svenskar sen att komma flytta till Holland. Det blir en liten som Börje Salming i hockey, fast ja, Holland ökar. Ja, jag tror det. Mm. Och sen då, så du är ju från Degerfors, gjorde debut 68, men sen, vad har Degerfors betytt för dig även när du har flyttat därifrån? Ja, nästa år är det 50 år sedan jag flyttade, men Degerfors är, alltså jag bodde ju 200 meter från Storvalla. Alltså det värmer så, när jag jobbade, när de gick upp, senast de gick upp var mot Djurgården. Henrik Berg gör mål på Storvalla, och då sitter jag och jobbar i raden, jag kunde inte prata. Det gick inte, jag grät, alltså jag var helt, och jag såg mig runt omkring, jag kände igen folk som stod upp till, som jag känt sedan jag var liten. Så det var en känsla. Stort ögonblick. Ja, fruktansvärt stort. Så nu är det ju läge igen här, så vi får inte ta ut något i förskott. De har skärpat till sig lite killarna, för de har varit lite halvdär i senaste matchen. Ja, vad säger du, men att ändå att i dessa svåra tider och så är Degerfors på något sätt är med och slåss som en allsvensk plats. Vad säger du om säsongen? Ja, kanon, jag tycker det. De gör ett jättebra jobb. De är duktiga på att hitta bra spelare som inte kostar så förbaskat mycket. Dahlström till exempel nerifrån Gotland, Edvardsson, Erik och Karlstad som är egentligen göteborgare och spelar med min son i Utsikten en gång i tiden faktiskt. Så de är duktiga på att hitta spelare som inte kanske kostar så mycket men ändå gör bra ifrån sig. Och de har fått det till att det är inte 11 spelare de har, de har 14-15 duktiga spelare. Så att ja, kliver de upp nu så är det helt fantastiskt. Och 3 spelare som gör mål där fram, alla 3, Bertilsson, ja. Edvardsson, ja, och Dahlström. Ja, Bertilsson har ju alltid gillat. Jag tycker det är en fantastisk fotbollsspelare. Det är skönt att han är tillbaka igen då. Han var ju i från Hova till Degerfors. Han har ju varit på äventyr upp till Örebro och Östersund och vart han har varit någonstans. Sen hackade det lite i somras. Där tyckte man när man förlorade hemma mot Halmstad, eller hacka. Man då tänkte att nu blir det svårt, men vände direkt tillbaka. Ja, de vände direkt. Alltså det är nog den bästa matchen borta mot Halmstad hem efter förlusten hemma. Den matchen borta mot Halmstad var enorm. De spelade fullkomligt ut Halmstad. Och vann med 3-0 om man inte missminner. Så att det, nej, men de spelar bra fotboll. De sparkar inte fotboll, de spelar fotboll. Sen tycker jag ibland att det är lite små marginaler i passningsspelet i backlinjen. Mm. Och att de har släppt till lite för lätta kontringar. Men som sagt, ska man gnälla, de har 8 poäng upp till, för Jönköping till att klara. Som är 3 gånger. Ja. För sen här nu när man tappar här, fått 1 poäng på de 2 senaste här. Nu har 7 matcher kvar, vad säger du Ralf? Jag tror en grej, men jag tycker det är en nyckelmatch ikväll mot ÖIS, jag tycker det. ÖIS, jag synar att ÖIS fick stryk och Dalen. De har du rätt bra koll på, du har lirat där. Ja, jag har inte spelat tillhört i alla fall, men jag har varit aldrig i någon match. Min son har varit sportchef där faktiskt, Pierre. Nej, men det var synd att han fick stryk hemma mot Dalen. Det har varit bättre om han vunnit där. För det har varit bättre för deras räkning. Men nu har de tagit in Elmander också, jag vet inte vad, han är en jättegod kille som jag vet inte vad han ska tillföra. Sören Börjesson är en av de största lirarna ÖIS har haft genom tiden. Så att vi får se, men som sagt, det är inte svårt. Jag skulle egentligen tippa 3-1 i Degerfors. Jag var i Skogal på tipsbutiken när jag sa 3-1, men jag glömde det. Det gör fan på det blir. Ja, men vad är det, 7 matcher kvar och sådär, och man är jagad. Det är ju alltid lite lättare att vara jagad. Ja, det är, jag har tittat, jag har räknat ut. Jag skrev ner alla matcher som båda, alla 3 lagen har. Och på min kalkyl tar Degerfors bara 16 poäng. Däremot tar både Halmstad och Jönköping Södra tar 21 eller 22 poäng. Men det räcker ju inte ändå. Degerfors 16 poäng. Det är klart, de andra kan vinna alla matcher, men det gör de inte. Jönköping har tuffa matcher kvar, och även Halmstad. Halmstad och Öster borta också, vet jag. Så att, det är spännande, men det är så det ska vara. Men vi hoppas verkligen att det går åt rätt håll. Och för det första tar Degerfors ett hyfsat stort kliv ikväll mot ÖIS. Och så
så de grejade. Det är 50 år sedan alltså som du flyttade, eller som Degerfors där. Och nu har de chansen att nå allsvenskan igen och möta lag som AIK, Malmö, Hammarby, allihopa. Hur känner du? Ja, det känns underbart. Jag var ju med 1963 när Degerfors spelade seriefinal mot Norrköping. Jag var ju 11 år då. Och det publikrekordet kommer aldrig slås på Stora Vallar. Det bodde ju 9000 i samhället och det var 21 000 på läktaren. Och Degerfors var med 1-0. Jag tror Trojgrip gjorde målet också. De kom två och fick stora sidor. Så att jag har ju varit med hela vägen då. Visserligen har jag varit borta mycket, men jag har följt Degerfors i vått och torrt. Och att, jag är verkligen stolt över dem att kan det här lilla Degerfors kliva upp igen. Det är fantastiskt. För jag tycker vi små orter, Degerfors, Mjällby, Ljungskile, Åtvidaberg, vi ska hålla ihop. Vad mycket betyder den här traditionen? Det betyder oerhört mycket. Degerfors har mer tradition än vad Åtvidaberg har. Degerfors har, nu har de inte lika många egna produkter, men vi kan säga 1963 när de tog stora och silver. De 11 som spelade där var 7 eller 8 egna produkter. Plus att man hade en som heter Sven Augustsson som kom från Svartå, och det är inte så jävla noga. Mm. Hur tror du tror de klarar det här? Jag tror de klarar, men jag tror ändå att det blir nervöst. Jag tror det ser lovande ut, men man får aldrig ropa hej för tidigt, det är bara så. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt.